Men du är glad idag? Ja, jag är tillsammans med Micke igen. Där ser du. Sanglädje kommer från relationer. Inte från ljudklappar, dyra prylar och sånt som fått fint. Jag hörde väldigt dåligt nu. Since 83, you've been there for me. I'll never forget the first time we met. But this Christmas, I won't let you go. Bacon McFeast, I love you so. Vi förlänger succén. Köp Sveriges populäraste ansiktskräm till halva priset. Jabuché minskar rynkdjupet och vårdar din hud. Köp två, betala för en. På Åhléns, din hälsobutik och parfymerier. Junior Eurovision. Alla finalhits på en CD. Familjesuccén är ett faktum. Junior Eurovision Song Contest. Just nu har vi massor av erbjudanden, till exempel Touareg för omgående leverans och Passat för 3 års fri service. Välkommen in! 3 hårvårdsprodukter från OBH Nordica. Hårtork med ionisering som motverkar statiskt hår. Air curler med 2 borststorlekar och indragbara piggar. Plattång för alla hårtyper med 2 värmelägen och extra snabb uppvärmning. Hårvård som du själv vill ha det. OBH Nordica. Designing good life. Emil! Barnens SF-favoriter. Filmserien för alla, stora som små. Här kan ni hälsa på i Astrid Lindgrens sagovärld. Men ni är också välkomna hem till alla de andra roliga karaktärerna i Barnens SF-favoriter. Filmsamlingen som är en upplevelse för hela familjen. Nu på DVD och VHS. Finns i din leksaksbutik. Ja, jag är ändå lite rädd för vad Stig ska säga. Jag tycker nu du borde prata med honom först. Nej, men det behövs inte om man vet att rätt för butiken. Jag kommer verkligen fram där, tycker du inte det? Stig! Ja, det här var Lars idé. Den gillar jag. Du, Ulf, kan du få ihop lite mera klister så kan vi sätta upp några på gaven också. Vilket fint motljus det blev på päronet. Är du kaffeälskare? 98% av hushållen har tyvärr kaffebryggare som inte håller måttet. Det handlar om att brygga med rätt temperatur och på rätt tid. King of Coffee har dubbla element och rekommenderas av Classic Kaffe. King of Coffee, för dig som inte vill kompromissa. Just nu kan du köpa din King of Coffee för 895 kronor hos närmaste återförsäljare. OBH Nordica, designing good life. När det är jul, då är det glögg. Och glöggen heter Blossa. Prova vår nya vita Blossa lättglögg med smak av pomerans. Varför inte kyl med en isbit? Jädren, Nicorette. Det här nya peppermintuggummi kommer att döda oss. Kolla. Och jag är så röksugen. Men du prövar det här nya Nicorette pepparmint. Det är mjukt och jättegott. Vegas. Försvin! Vänta lite grann. Smaka nya Nicorette pepparmint. Det godaste tuggummit någonsin från Nicorette. Men du är glad idag? Ja, jag är tillsammans med Micke igen. Där ser du. Sanglädje kommer från relationer. Inte från ljudklappar, dyra prylar och sånt som fått fint. Jag hörde väldigt dåligt nu. Värme och lyx. 11 svenska singlar checkar in i paradiset. Allt
är serverat dygnet runt. Men för att överleva i paradiset väntar rena helvetet. Premiär för Paradise Hotel i vår i TV4.